Spenatpannkakor är jättebra utflyktsmat tycker jag. Man får med proteiner med äggen, fibrer och vitaminer med spenaten. Man kan fylla dem och rulla ihop dem eller bara äta dem som de är med något gott tillbehör som morotsstavar, cocktailtomater, ostkuber och kanske ett kycklinglår om man har hungriga barn. Utmaningen tycker jag är att hitta ett bra bindemedel, gärna så fiberrikt som möjligt fast ändå inte allt för grovt för att förstöra pannkaksupplevelsen. Jag har experimenterat en del och tycker att fullkornsdinkelmjöl fungerar bra. En kombination av siktat dinkelmjöl och grahamsmjöl, eller om man vill köra väldigt lite kolhydrater så kan man använda sig av till exempel mandelmjöl och fiberhusk eller påfiber. Tänk dock på att mandlar och nötter brukar vara ovälkomna ingredienser i skolan på grund av allergier. Jag använder också lite mer ägg än till en vanlig pannkaksmitt för att göra pannkakorna ännu matigare. Till det här behöver vi 1,5 dl tinad hackad spenat, 1 tesked salt, 4 ägg, cirka 5 dl mjölk, 2 dl fullkornsdinkelmjöl, 1 matsked smält smör och några matskedar till stekning. Vispa mjöl och salt slätt med hälften av mjölken. Vispa i resten av mjölken och tillsätt ett ägg i taget. Vispa till en jämn smet. Krama ur vattnet ur spenaten och blanda ner den i smeten. Häll i det smälta smöret i smeten. Grädda pannkakorna i lite smör.